De flesta är vana vid picklad rödlök, men visste ni att man kan pickla lite vad som helst? Så jag kommer göra tre olika varianter. Pickelslagen, det är ju en 1-2-3-lag, så det är en del ättika, två delar socker, tre delar vatten. Koka upp den, kyl ner den och så häll den på det du vill lägga in liksom. Syrad tomat med dragonsmak, det tycker jag är fantastiskt gott. Det blir ju väldigt lång hållbarhet av att göra på det här sättet. Stänger vi locket för den picklas. Men då börjar vi med att lägga lite mynta och lite chili. Och så har vi lite ingefära för att få lite fräschör. Kör vi lite honungsmelon och vattenmelon. Väldigt gott att grilla eller ha i salladen eller bara äta som det är. Rosta zucchini så att du får lite färg. Kör vi lite 1-2-3 lag soja och lite sesamolja. Vackert och härligt här också i sin enkelhet. Då har vi ju alla tre framför oss här. Nu har vi bara skrapat på ytan här på vad man kan pickla. Ta det ni tycker är gott, pickla det, lycka till!